Ja, då är det dags för vårens största och kanske första galapremiär som är här på Rigoletto i Stockholm på Kungsgatan. Och jag ska gå in och träffa alla härliga kändisar på den här underbara filmen. Det är Oliver Stones nya Himmel och jord. Hej Bausa! Hejsan. Hur härligt är det att vara på ny premiär igen? Du har varit borta ifrån dem ett tag, tycker jag. Det var länge sedan det var, tycker jag. Ja, men nu... Hur känns det att vara här ikväll? Det är bara vimmel hela kvällen. Du verkligen har lagt upp i träningsläger här, kan jag tänka mig. Ja, det kan jag säga. Jag är klädd för kvällen. Och ny blåsa har du också. Alltid för varje dag sedan ny. Det här är Oliver Stone har designat den här till mig. Det tror vi på. Jo, nej, men du ska se filmen. Det är bara blod och elände och tragedier. Vad symboliserar örhängena då? Örhängena, de symboliserar sådana här bomber man släppte i Vietnam. Sådana här bom. Och så har jag två själv också då. Och så är kärnan. Nej, men kärnan hänger ju fel, så där ska det vara så. Gillar Oliver Stones filmer? Ja, det brukar vara rafflande. Ja. Den här då? Jag vet inte. Man har ju sett många såna här liksom typ. Så att man får se om det blir en kanon eller en i mängden. Jag tror att jag kommer gråta. Jag tycker att temat som det lilla man vet om filmen, det tror jag kommer beröra mig ganska mycket. Jag tycker mycket om att gå på bio. Det tycker jag låter härligt att det blir lite stil och klass upp i riksdagen också, eller vad säger du? Ja visst, jo, men jag tror att vi behöver komma ut ur det där huset. Jag hoppas på snusket, annars skulle jag inte vara här. Gillar du Oliver Stones filmer? Ja, jag gillar Oliver Stones filmer. Är det din favorit då? Jag tycker Plutonen var bäst hittills faktiskt. Ja, det är därför jag har alla hans filmer. Allt. Lennart, gillar du Oliver Stones filmer? Ja, jag har nyss sagt till någon engelsman som frågade att... jag har ingen större urval, men JFK är väl den som jag har sett. Vad sa du? Gillar du Oliver Stones filmer? Nej, men man går väl bara hit för att äta gratis. Är det det man gör på premiären? Jag försöker låta bli och ha höga förväntningar när jag går och ser konstnärliga saker. Gert Fylking, när började du mingla på premiären för Robban? Ja, jag var väl ungefär för 3 år sedan. 3 år sedan. Kommer du aldrig komma tillbaka och göra Sverige osäkert igen? Jo, det kommer jag göra. Tack. Men det är skönt att snyfta också. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen. Visa ord från Hasse Wallman. Det ser man så ofta ute på premiärer. Inte så ofta, nej. Nej. Men någon gång så släpper jag loss och då, nu är jag här. Ska man ha förväntningar egentligen inför en film? Nej, men jag gillar sådana här så att säga, lite historieberättande filmer om saker som har hänt. Så att det blir nog en bra film, tror jag. Nu snor TV Stockholm, smyga för mig. Varför jag har fått ny frisyr? Jag har fått en frisör som löper amok med mitt hår. Du gillar Oliver Stones filmer? Ja, det gör jag väldigt mycket. Vilken är favoriten hittills då? Jag hoppas att det blir den här. Hej Susie, gillar du Oliver Stones filmer? Ja, sådär. Jag kommer inte ihåg på så många nu när de frågar mig, men nu vet jag Plutonen. Ja, det ska bli intressant att se den här filmen också. Har du höga förväntningar? Ja, då har jag sett de flesta utav dem då. Vilken är favoriten hittills då? Svårt att säga faktiskt. Hej! Hur är det? Bra, hur mår du? Jo, jag mår jättebra. Var har denna nya look kommit ifrån? Den är inte så ny, det är bara hårfärgen som har ändrats. Luggen lite. Som din lite. Ja, den är lite som min, det är lite blek. Gillar du Oliver Stones filmer? Ja, mycket. Höga förväntningar för den här ikväll? Jag har sett den. Du har sett den redan, är den bra då? Den är mycket, mycket bra. Det är någonting du rekommenderar? Verkligen, därför jag ska se den en gång till med svensk titel också. För den säger så mycket många gånger, så jag ska bli skön att se den. Allting klart liksom. Visa ordet från Emma Sjöberg, det är härligt.